Amigo, välkomna till TV-kontinenten. Ni måste titta på det här programmet. Det är ett jätteroligt program. Jag har en gäst som heter Andrés Esteche. Hejsan, tack så mycket. Hej Andrés. Hej, kul att vara här. Ja, detsamma. Andrés är artist och bartender. Mm. Stämmer bra det. Jag är inte bara bartender, jag är även servitör. Servitör? Jajamän. Vilka drinkar gäller? Piña colada? Hallå, tre margarita, por favor. Ja. Jag är ganska dålig på de där klassiska drinkarna, men jag är ganska bra på påhittade nya drinkar med mycket ingefära och lime och mynta. Kanske är det så dyra kanske? De är ganska dyra måste jag erkänna tyvärr. Kan du säga men jag kan bjuda dig på en drink. Nej, jag, här i Sverige måste man betala. Mm. Det är den festa som jag lärde mig i början. Alla betalar. Ja, du kan få stammispris. Men du är också artist. Mm, det stämmer bra. Du var på två melodifestivaler. Vilka år det var? Stämmer bra. Det var 2003-2004. Ja. 13 och 12 år sedan. 12 år sedan. Vilken plats fick du? Första året kom jag inte vidare till finalen. Nej. 2003. Då hade jag en låt som hette Just Like a Boomerang som blev en sommarplåga. Det blev en jättestor hit det året, eller den sommaren bara. Sen dog den. Olé, olé. Olé, olé var året efter. Det var 2004. Aha. Den låten blev inte lika stor hit som Boomerang där och då, men den överlevde. Så att den lever än, den spelas än idag i radio. Jag har levt många år på dem. Det skulle vara intressant att prata om Melodifestivalen, det som händer inne där, bakom kulisserna. Det måste hända mycket. Men det här programmet gäller inte om Melodifestivalen, okej? Okay? Andrés, jag vill gärna prata det som hände från början i ditt liv. Du hamnade till Sverige med dina föräldrar som rymde från diktaturen i Chile. Mm? Nej, i Uruguay. Ja, det stämmer bra. Det var Uruguay och därifrån kom direkt till Sverige. Mm? Så det var inte riktigt direkt. Nej. Mina föräldrar flydde från diktaturen i Uruguay. Först satt de som politiska fångar i flera år, i tre år ungefär. Så flydde de till grannlandet Argentina. Jag föddes 76 och statskuppen var 77. Så att jag var ett år gammal när vi blev förföljda i Argentina. De gick till en flykting, till UNHR tror jag det heter, FNs flyktingorganisation. Och där fick de tre intervjuer. Det var Kanada, Holland och Sverige. Och av någon anledning så missade de Kanada och Holland. De gick bara på intervju med Sverige och de fick uppehållstillstånd redan där och då. De var på flyktingförläggning i kanske två månader i Moheda i Småland. Och sen så flyttade vi till Göteborg där jag bodde fram tills jag var 9 år gammal. Vad som du kommer ihåg den där tiden när du var mellan 1 och 9 år? Mellan 1 och 9 år kan jag säga att mina första 5 år var det nog, 4-5 år, så bodde jag i Gårdsten som är en del av Angered. Där det nästan bara var invandrare. Mm. Det var väldigt segregerat. Jag gick på ett latinskt dagis där alla fröknar och alla var spansktalande. Det var liksom, jag lärde mig inte. Vilken år det var, ursäkta mig, när du kom till Sverige? Jag kom 77. Då är ett, men jag började dagis, vad blir det, 82 kanske, 83. Något sånt. Men sen så flyttade jag över till andra sidan Angredsbron, till ett område som heter Kärra, Hisings Kärra. Mm. Som var lite mer integrerat eller inkluderat så. Lite mer blandat. Och sen, mina föräldrar var otroligt olyckliga i Sverige. De tyckte inte om, så det är därför de reste tillbaka. Ja, precis. Okej, så du kom tillbaka till Latinamerika igen. Yep. Och du kommer tillbaka till Sverige när du var 19 år, så du var 10 år där i 17 år. Från 9 kan till... du jämföra den där, för att du var ett år när du var här till 9 år, man får kompisar, dagis, kanske skolan, och sen komma tillbaka till Latinamerika. Så det var en stor skillnad. Hur kände du det? Jag hade en bra barndom i Sverige faktiskt. Mm. När jag var riktigt liten, så hade jag en väldigt bra barndom.
Däremot när jag kom till Uruguay så blev jag väldigt mobbad. Jag var ett UFO. Jag vet inte om ni har läst ett UFO i entré, Jonas Gardell. Jag var verkligen ett UFO när jag kom till Uruguay och blev fett mobbad av alla. Av verkligen alla. Ja, men jag var väldigt annorlunda. Jag hade konstiga kläder, jag hade konstigt sätt att prata, jag hade konstigt sätt. Jag spelade inte fotboll, jag lekte med tjejerna. Det var väldigt så här, pojkarna med pojkarna, flickorna med flickorna. Jag säger inte att det var likadant för alla, men det här är min egen personliga individuella berättelse. Liksom. Och jag var väldigt, väldigt mobbad väldigt, i många, många år. Mm. Så, och jag hade hela tiden en längtan till att komma tillbaka till Sverige. Sen byggde jag ju en personlighet i Uruguay också. Till exempel min politiska bakgrund, mina ideal, det byggde jag i Sverige och sen, i Uruguay. Och sen när jag kom tillbaka till Sverige så möttes jag av någonting ganska hemskt som höll på att hända på 90-talet i Sverige med nynazismen som var florerande liksom, och med en högerregering som var ganska vidrig och mycket grejer som var motsatsen till det idealet som jag hade om Olof Palmes Sverige. Liksom. Och jag var ju bara 17-18 år och då blev jag aktiv i Ung Vänster när jag kom tillbaka till Sverige. Det var första jag gjorde, för att jag kände att ingen som helst behörighet med någon annan. Liksom. Det var bara i Ung Vänster där jag kunde prata liksom, med folk. Det finns en stor konflikt idag som handlar om kultur på en sidan och rättigheter på den andra. Du som homosexuell, hur känner du den här i Sverige till exempel? Angående kultur och rättigheter. Uff. Därför att kulturen, alla säger, kulturen måste respekteras. Det är min kultur. Men varför respekterar inte till exempel rättigheter som vilka andra individer som helst skulle ha, som homosexualitet till exempel? Jag tycker att kultursnacket är väldigt, väldigt komplicerat. Jag är en av dem som tycker att kultur, man kan inte generalisera en hel kultur. Man kan inte beskriva en kultur på ett homogent sätt som att det bara är på ett sätt. Utan jag tycker att rättigheter och friheter, min frihet slutar där din frihet börjar. För att du ska kunna respektera mig så måste jag kunna respektera dig. Det är liksom oavsett vad vi har för bakgrund, oavsett vad vi har för klass, för etnicitet, för kön, för sexualitet, för ålder eller funktionalitet, så måste vi samverka diskrimination med varandra. Liksom. Mm. Vi måste samverka. Oavsett. Liksom. Det är solidaritet som det gäller egentligen. Det är alla de här maktordningarna som vi måste medvetandegöra. Alla de här normerna. Vi lever i en patriarkal struktur som är kapitalistisk och som är ganska väldigt heteronormativ. Liksom. Och alla de normerna, även vithetsnormativ, alla de normerna måste vi medvetandegöra. Vi som är medvetna, vi som kan se dem, måste tala om för folk att så här ser det ut för att kunna ifrågasätta. Jag säger inte att vi måste bryta alla normer, men jag säger att vi måste medvetandegöra och ifrågasätta. I Sverige är mycket mer öppen angående sexuell läggning, tycker du? Om vi jämför med Uruguay, Latinamerika. Jag kan säga att det är två helt olika spår. I Latinamerika så händer det väldigt mycket, väldigt snabbt just nu. Händer det? Det händer kan väldigt... du ge en exempel på? Bolivia. I förrgår så fick de en lag som heter könsidentitetslagen där en transperson kan gå till identitetsmyndigheten och be att få byta kön. Så här är Bolivia nu? Ja, Bolivia. Ja, till exempel, Argentina har redan haft det, en av de mest avancerade translagar
som de fick det före Sverige faktiskt. Mm. Uruguay, man kan gifta sig. Det kan man i Argentina, det kan man i vissa delar i Brasilien också. Man kan det i Colombia nu. Vi har liksom samkönat äktenskap i flera latinamerikanska länder. Man kan adoptera, det kan man i Uruguay kan man adoptera. Men i Brasilien också. Uruguay har alltid varit lite mer avancerad än resten av Latinamerika. Uruguay. Är det så? Det är så, jag känner det. Jag har många kompisar från Uruguay som de berättade om. Ja. Det var de som fick kvinnor rösta i början, det var de första. Ja. Andres, du är ordförande i RFSL i Stockholm. Ja. Vad betyder RFSL? Jag kan säga att de där bokstäverna betydde från början så betydde det Riksförbundet för sexuellt likaberättigande. Likaberättigande. Men det gör inte längre. Men vi har behållit bokstäverna. Men nu betyder RFSL Riksförbundet för homo, bi, trans och queer-personers rättigheter. Vad är queer? Queer är alla de som inte identifierar sig som homo, bi eller trans men ändå känner att de inte tillhör heteronormativet vill gärna bli kallade eller är queer. Men jag förstår inte vad det är queer. Queer heteronormativet är liksom när man har bestämt att jag är inte hetero för att jag passar inte in i heterobeskrivningen. Yeah. Förstår du? Jag är inte hetero men jag är inte homo, jag är inte bi, jag är inte trans. Alltså kan jag säga att jag är queer för att jag känner mig inte hemma i heteronormativet. Till exempel, queer är egentligen mycket, mycket bredare än så. Queer har gått in i intersektionaliteten och ifrågasätter det inte bara... Vad betyder det intersektionaliteten? Förlåt. Det är alltså ett verktyg som ifrågasätter olika maktstrukturer som de som jag nämnde nyss. Liksom, klass, ålder, könstillhörighet, sexualitet och så vidare. Du begär så mycket, du vill ändra så mycket. Det är väldigt många intersektioner där. Ja. Och queer-teorin som var från början från 90-talet som utvecklas hela tiden ifrågasätter alla de här normerna. Den ifrågasätter heteronormen från början men den ifrågasätter också patriarkalet, kapitalismen och vithetsnormen. Varför ville du vara ordförande på Det ville jag inte. Jag ville inte vara ordförande, jag ville bara vara styrelseledamot. Men jag blev invald som ordförande och jag tackade ja. Okej. Okay. Kan du berätta till mig vad är stor fråga angående RFSL? Vad sysslar ni idag med? Det är den viktigaste frågan. Ja, jag tycker politiskt mässigt menar jag. Ja, jag tycker att den absolut viktigaste frågan just nu är flyktingfrågan. Jag tycker att HBTQ-flyktingar bör inte skickas tillbaka till länder där de riskerar att bli mördade, att de riskerar att bli kastade från byggnader eller stenade eller hängda. Och det gör vi. I dagens Sverige så skickar vi tillbaka HBTQ-flyktingar till döden. Och det tycker jag är den absolut största frågan idag. Att vi måste ge HBTQ-flyktingar skydd och trygghet här. Och hur ni hjälper dem? Vi har en väldigt stor organisation inom RFSL som heter Newcomers. RFSL Newcomers. Det finns 14 olika avdelningar runt om i landet. Och i Stockholm så är det själva förbundet som har det. Och vi har... kanske 100 medlemmar. Vi hjälper dem så mycket vi kan med boende, mat, svenska lektioner, sysselsättning och försöker hjälpa dem att hitta jobb och så vidare. Och framförallt det vi hjälper dem mest med asylprocessen. Då. Vi har två jurister som jobbar aktivt med att hjälpa dem med asylprocessen. Likas med att när ni börjar att hjälpa dem till exempel som har en annorlunda sexuell läggning. Det är inte bara sexuell läggning, ursäkta att jag rättar dig, okay. Men det är även alltså, transidentitet är könsidentitet och det kan också vara könsuttryck. Så det är inte bara läggning är bara homobi. Jobbar jag är inte expert med det. Nej, men jag vet, men det är därför jag vill förklara. Okay. Det, så att transpersoner som kan vara antingen transsexuella eller transvestiter eller olika typer av trans som inte identifierar sig som den som det könet som andra identifierar dem med. En som heter assisterad befruktning, vad är det?
Jag förstår, men hur funkar det i praktiken? Det funkar som så att folk som inte kan få barn själva får hjälp av vården. I Sverige så får man hjälp av vården. Man får 3 IVF, det är alltså 3 assisterade befruktningar. Man kan antingen fixa sperman själv eller så kan man gå till en spermabank. Det finns inga spermabanker i Sverige, så Sverige köper sperma från Danmark just nu. Assisterad befruktning till exempel i samkönade lesbiska par, så får den ena partnern får 3 försök, men den andra partnern får inga försök. Man får bara en, så att det är liksom fortfarande väldigt heteronormativt reglerat. Jag kommer bli pappa i september. Min kompis är gravid och vi kommer ha barn i september. Det är en babyboom i den svenska hbtq-communityn just nu. Det är väldigt mycket barn, kan jag säga. Den ser väldigt annorlunda ut än i andra länder. I Spanien till exempel. Vi kommer till jättekomplicerade ämnen. Varför vill inte, jag ska säga resten av samhället, att de par som har samma kön skulle ha ett barn? Varför tror du det finns så mycket fördomar om det? För att folk är trångsynta helt enkelt. Jag tror, alltså, när jag tänker på regnbågsfamiljen som sådan, stjärnfamiljen, jämfört med den gamla svenska modellen där det är mamma, pappa, barn, och jämför det med latinamerikanska familjer där man har mostrar och morbröder och fastrar och farbröder och kusiner och alla är inblandade, och det är liksom det som är din familj. En familj är inte bara mamma, pappa, barn. En familj är dina föräldrars vänner, dina barns vänner. Alltså en familj är så mycket mer än bara mamma, pappa, barn. Och i de här regnbågsfamiljerna, då spelar det ingen roll vilken kön föräldrarna har eller vilken kön vårdnadshavarna har. Utan det, man kan vara en regnbågsfamilj utan att ha varit biologisk förälder. Och det visar man ju, det är ju ganska tydligt, framförallt i Sverige, när folk skiljer sig och har barn kanske i 3 omgångar med 3 olika partners, och man har olika pappor och olika mammor, och liksom, det finns även i heterovärlden, liksom, inte bara i hbtq-världen. Varför skämtar så mycket om sexualitet? Framförallt, jag vet inte om det är bara latinamerikaner som gör det. Men varför tror du? För att det är normbrytande. Jag tror att allt som bryter med normen är på något sätt lustigt, annorlunda. Man kan skämta om det. Det är liksom, alltså homofoba skämt finns lika mycket som det finns kvinnofientliga skämt och rasistiska skämt. Det är det som bryter från normen. Vad är normalt och vem bestämmer det? Maskulinitetsnormen? Vad är vithetsnormen? Det är liksom, det är bara det. Bli medveten och ifrågasätt. Du ska vara med och organisera också, jag vet inte på vilken nivå, Pride Festival. Stämmer bra. Kan du prata om det? Alltså, jag är inte med och organiserar Pride, men RFSL är väldigt inblandat. Okay, en del. Absolut, en stor del. Vi är inte medarrangörer, men vi är en samarbetspartner, kan man säga, till Pride. Och vi har med RFSL Stockholm, styrelsen har med 7 punkter, kansliet har med ungefär lika många punkter, och sen har vi medlemsgrupper inom RFSL som också har många punkter med på Pride House, där det är seminarier, workshops, olika föreläsningar och så vidare. Jag har anmält en punkt i alla fall med latinos, med latino queers. Finns latinos? Massor. Och många kommer från Kuba. Kuba, där är alla machister i Kuba. Ja, precis. Men det är... Och då kommer jag ha en flata, en bög, en transperson och mig själv som modererar det här samtalet. Där man pratar om hur det var där, hur det är här. Några har bara nyanlända, några har varit här hela sitt liv som jag, några har varit där några år bara. Så att vi jämför våra länder med här och den heter på spanska heter det En todos lados está tu casa. En dos lados está tu casa. En todos lados está tu casa. Och det betyder att överallt finns ditt hem. Ja. Varför måste göra en festival och visa sig till alla? Varför ni behöver göra det? Kanske vi heterosexuella kanske skulle göra samma sak. Ja, men det gör ni samma sak. Och sen, för att svara.
Ni gör samma sak varje dag resten av året. Ni gör samma sak varje dag resten av året. All film, all teater, alla böcker, alla tidningar, allt hela tiden är heteronormativt. Okej. Vi har en dag om året där vi får visa oss. Där vi inte är osynliga. Det är liksom, när det kommer filmer med homoteman, när det kommer teaterföreställningar med homoteman eller olika så här, åh gud vad ett jävla tjat. Och det är liksom, okej, nu ska vi räkna, det är 3 homofilmer. Hur många heterofilmer var det i år? Ja, det var 30, det var 300. Ja, jag vet, det är liksom, argumentet för det. Det är det jag vill säga. Liksom, ingen reagerar om det är en man och en kvinna som hånglar i tunnelbanan. Alla reagerar om det är 2 män eller om det är 2 kvinnor. Jag tror att det är slut, men jag kanske ska ställa en sista fråga. Tvångssterilisering, kan du förklara vad det är? Fram till 2013 så hade vi tvångssteriliserade vi transpersoner i Sverige. För att kunna genomföra könskorrigering så tog man bort till exempel F till M, det är alltså female to male transpersoner, tog man bort äggstockarna till exempel så att personen inte kunde bli gravid efter könskorrigeringen. Och samma sak gällde M till F, man kunde inte frysa sperman för att använda efter könskorrigeringen. Det ändrades, tack och lov så ändrades det. Så att nu kan en transkille bli gravid eller en transtjej bli... En transkille bli gravid? Ja. Okej. Och nu, inte nog med det, utan vi har även lyckats med att de transpersonerna som har blivit tvångssteriliserade tidigare har fått ersättning för det. Ja, det är bra. Det är bra. Väldigt bra. Andres Steche, kan du vara snäll och sjunga till alla lite om ole ole ole, lite grann bara. Ole ole. Men lite mer. Fan, jag orkar inte. Nej, lite mer. Ole ole, all around the world, every boy and girl, raise your hands and say ole ole. Tack så mycket, Andres Steche. Det var jätteroligt att prata med dig. Tack så mycket för att ni är där. Det var ett jättetrevligt program. Vi ses nästa vecka. Ciao!